Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera era lag, då kan ni gå in på usemby.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för 5% av. Hallå lupa och varmt välkomna till avsnitt 6 av Song to Glory. Det är fredag, det är Rule Breakers Team 2 ute. Vi har Ribery, Sergio Ramos och Havertz ute i paket. Och Ramos fick en! Vet du, Ramos fick en faktiskt. I förra Rule Breakers-videon så snackade jag om att jag bara ville ha Ramos istället för Piqué. Och nu så kommer han. Men nu när det är fredag så har vi såklart Week League. Vi måste spela Week League nu i helgen. Det här är andra helgen av Week League. Och jag vet inte ens om jag kommer hinna helt ärligt. För det är kväll nu och jag har inte ens avslutat detta kvalspelet. Men vi får se, vi har Division Rivals också. Plus så har jag det ökända Team of the Week Premium-paketet som jag sparade förra videon. Men jag öppnade det igår när Neymar fick ett Team of the Week. Vi ska kolla på det senare i videon. Men nu har vi lite paket. Det här är handelsspärrat. Det här är också handelsspärrat. Och jag har sagt i en annan video att jag inte gillar handelsspärrade paket, för vi får så många dubbletter. Men så har Havertz en Rule Breakers kort. Och det är bara vem bryr sig liksom. Det är lite dubbletter. Det är spräng. Jag kan bara lämna in dem SVCs. Det gör inte så mycket. Jag kommer inte bli alls arg om jag får dubbletter. Vi har bara 5 paket här. Men tänk om det är något typ Foot Hero paket ute igen. Snälla, ikonpaket. Man vet inte, man går in där varje dag och hoppas på det bästa. Men det är aldrig något paket där. Jag missade min enda chans att få en gratis Foot Hero. Fattar vilket content det hade varit. Ingenting här. Men denna helgens Week League är faktiskt väldigt, väldigt viktig. För jag planerar på att göra... Ja, det är Libertadores. Det är inte Suarez heller. Skip. Jag planerar på att göra en väldigt stor video där jag kommer testa Week League och ett annat game mode för att se vilket som är bäst. Och den videon kommer komma ut nästa vecka. Så jag vill göra så bra som jag bara kan denna Week League. Men första borden, Espanyol mittback. Det är klart det inte är Ramos. Det är klart att det inte är Ramos nu när han har bra kort. Pau Torres, Christensen och Vasquez. Allting bara påminner om Ramos hela tiden. Vet du vad? Jag ska inte göra det. Jag ska inte diskada dubletten Vasquez. Det är väldigt lockande att göra det. Men jag tror att det är bättre om vi lämnar in honom i SPC. För det här är trots allt en Road to Glory. Vi har fått Alisson Becker. Men det har ganska bra pace. Vad är hans stats? Jag skulle vilja ha stats på Alisson. Och by the way, sen förra videon så fick vi skart Cancelo. Han har spelat 7 matcher nu. Och jag tror att när vi packar honom så gick han för typ 140 000. Har han gått upp? För jag sparade honom och jag behöll honom i hopp om att han skulle öka i pris. Han är typ samma. Nej, han har gått upp! Oh! Let's go! Vi tjänar just nu 15k på det. Vilken investering, boys. Ja, jag skulle kolla på Alisson stats. Jag glömde det. Si! Score investeraren? Frågetecken. Kanske borde göra en video på hur man investerar. En annan sak denna video som vi måste prata om. Som jag inte ens har pratat om i någon annan video. För det första, Becker. Han har faktiskt helt okej stats. Vänta. 96 pace på detta kortet. Med jättedålig dribbling. Och 87 dribbling här, men lite sämre pace. 3 star fel fot. Inte användbar. I andra nyheter så har vi honom, vad är han? Lionel Messi, play of the month! Jag har inte ens pratat om detta, inte på min Instagram, score 10, och inte i någon video alls. Jag måste snacka lite snabbt om detta. Play of the month för Messi, det är så nice. Alltså, för det första, bilden med GOAT på hans liv. Det där är så nice med Messi. Riktigt bra stats såklart. Det är en Messi liksom, han är svinbra in-game. Och det bästa är, han är inte ens jättedyr. Bara 6 stycken lag. Och han finns ute i 30 dagar, du kan crafta honom. Mina problem med detta kortet är, för det första, pacen är såklart inte jättebra. Men sätter man en jäger på honom så får han svinbra pace. Han har bra acceleration också, det är det som räknas. Mitt andra problem är att jag är ganska säker på att detta kortet är bara plus 1 i varenda stat från hans guldkort. Och guldkortet är typ en femtedel av priset. Nej, okej, där gör jag kanske en tredjedel av priset. Även om det är Messi, och Messi är säkert svinbra in-game, så jag är nästan helt säker på att om en månad, när de flesta kommer ha gjort denna, så kommer det förmodligen finnas bättre SPCs ute. Spelare som till exempel Lionel Messi, han kanske har en bättre version, billigare, där ute vid den tidpunkten. Jag tycker bara inte att detta ser jättevärt ut. Vi fick också en Insigne, vilket jag tycker däremot ser riktigt bra ut. 2 stycken Short Kings på samma dag också. Jag gillar oss. Men det här är till exempel på varför jag är den bästa investeraren egentligen. För jag köpte en Loris när han var som billigast för 15 000. Jag visste att han skulle gå upp. Och nu när Messi fått en SBC har förmodligen allt fodder ökat.
Han har inte ökat jättemycket, men fortfarande lite. Det är typ 3000 coins plus där. Ruben Dias köpte vi för 22 500. Hur mycket kostar han på marknaden just nu? 26. Jag tror att jag investerade i Modric också. Modric köpte jag för 20 000. Han har definitivt ökat. Visst, Modric går för säkert för typ 26. Jep, okej. Så vi, alltså jag tror, om vi säljer allting nu, vilket jag vill göra, jag vill sälja allting i denna videon, så kan vi nog komma över till typ 200 000. Men det är säkert också, jag kommer inte göra Messi. Jag hoppas att ni förstår det nu. Denna Team of the Week uppgradering 80+. Jag gjorde denna när jag öppnade mitt Team of the Week paket premium också. Vilket, bara, jag kan bara visa det nu. Det här är mitt Team of the Week paket premium från mina första för Champions Rewards. Kolla här, boys. Först, vem har vi här som dubblett? Dani Olmo, vem bryr sig? Okej, vi kan lämna in honom någonstans. Vad har vi? Team of Freak, uppgradering 80+. Vi måste göra sån här. Om ni inte sett videon, det har öppnat alla 10 sån här på mitt mainkonto. Kolla den. Den kommer vara länkad i beskrivningen. Men 83 totalt betyg. Jag tror vi klarar det. Om vi gör så här. Om vi kör handelsspärrade endast på. Ja. Ja, vi klarar det. Easy spaghetti bolognese alltså. 3 minuter. Olmo, välkommen in till mörkret. Vi kommer aldrig se Olmo igen. Hej då, Olmo. Vad skönt. Känns mycket bättre nu när han är borta. Vi byter ut honom mot 4 stycken Team of the Week-spelare nu på sånt. Wow, det här ser ganska nice ut. 4 stycken. Vi måste snart börja med detta obytbara Team of the Week-spelarpaketet 80+. Kan vi få en walkout, tack? Nej. Vi har inte honom i alla fall. Och det är nästan en walkout. Det är väldigt, väldigt nära. Jag tror att vi kanske packar Vlahovic. Det är möjligt. Men vi kommer aldrig någonsin få Neymar. Nu, Team of the Week-paket. Det första för detta kontot. På hela FIFA 23 för mig. Nu kör vi. Äntligen animationen. Kom igen nu. Kom igen nu. Det är ingen walkout. Jag går nu. Jag ger mig av. Är det Akanji? Åtminstone. Nej, det är kär. Okej, jag ger mig av. Jag går. Pissrumpa. Jag har drömt mardrömmar om kär. Men det kommer fler chanser till att packa en Neymar. Det gör det inte. Vi ska i alla fall göra denna FGS utmaning 2. Vilket jag borde faktiskt kolla på dessa Twitch streamsen. Men det var... Nej, jag vill inte. Detta laget borde vi kunna göra. Lämna in vad ska jag säga. Schmeck, FGS utmaning avklarad. Jag tror jag lämnade in lite för mycket för detta laget. Men det kanske bara EA kompenserar mig med genom att ge mig en ikon ur detta paketet. Det är jättemånga YouTubers som har packat ikoner och hejsan, vejsan och svejsan, allting hittills. Ja, det bästa jag har packat var Cancelo i förra videon. Vilket by the way inte jättemånga av er såg den videon. Men kolla jättegärna den, det är mina första för Champions Awards. Nu får vi se 3 stycken helt gula paket här. 12 spelar detta, det här kommer inte vara bra. Vi kommer inte ens få en board här. Wow. Jag tror att det skulle vara så motsatt psykologiskt liksom. Jag tror vi fick Renato Sanchez, men det är Danilo Pereira. Mannen, hans huvud är så shiny. Man vill bara... Okej, okay. Det är bara Giroud. Så vi måste lämna in någonstans. Vi ska kolla. Alright, let's go boys. Vi avslutar detta laget också. Det här tror jag gjorde ganska billigt. Många brons- och silverspelare. För 2 säsonger där. Guldspelarpaket, det är ett ganska bra paket tror jag. Immediate jord. Okej, nu så testar vi guldpaket 26 jumbo. Kan vi ha någonting att detta kanske? Shish. Är det han igen på riktigt nu? Nej, okej, det är Guendouzi. 2 säsonger guldspelarpaket. Det kommer definitivt vara en dubblett här. Det är inte Anthony. Kan vi få en Anthony i sista nu i alla fall? Vi har 1 paket kvar från Rivals. Please bro. Snälla. Nej. Alltså packlangen är inte på vår sida idag. Jag måste kolla om det finns någon objekt som man kan få typ gratis 100 kopack eller någonting. Snälla säg att det finns någon sån nice. Okej, Jedlin är ganska bra. Vi har fortfarande dessa här avancerade avslut som jag fortfarande har gjort för 500 mål. Men vi kan inte hinna göra dem idag. Har vi någonting i målsättningar? Regelbrytande. 1 av 3 spelar 86+. Ja, det är på lån i 10 matcher. Vänta, vad får man för? 1 av 3 regelbrytare på lån i 7 matcher. Det är klart det är lån, det är klart det är lån. Futhjälte! Minst... det här är jätte... Ja, det... Måste allting vara lån i EA? Lån när du spelar Fekir. Inte ens, du får honom. Va? Du får Fekir 0 match, okej. Okay. Och sen sista, det är lånepaket standardikon. Inte en enda vanlig spelare, du får bara lån.
Lån. Man, vet ni hur hög räntan är just nu, EA? De Jong ser ganska bra ut faktiskt. Och Simmons är ute. Xavi Simmons. De perfect linkar ju. Wow, om man gör båda dem. Det är det tagit lite av en kall link där, alltså lite snuskigt sådär. Vi kan göra en sak kvar dock. Vi kan spela för Champions. Om jag vinner 2 matcher till så får vi slutspelspoletten. Plus vi får lite paket till. Jag tror att vi måste vinna dessa matcher nu för att få lite bättre paket. För det här har, det har inte varit bra hittills. Oh no way, han har Messi! Åh, jag snackade strunt om Messi också. Nu får vi se hur bra Messi är mot mig. Rat to glory. Oh. Nej, jag vill chippa. Ja, vi får mål ändå. Det är det också. Nu spelar vi med Pellegrini. Vi spelar med Shmordodov och allting. Jag vet inte varför jag inte bytte lag. För det är såklart inte min main lag. Det är bara vi gjorde det för en objectives-utmaning, vilket jag precis nu kom på också att jag inte avslutade. Jag hann inte avsluta den. Yikes. Stolt sponsor av guldfiskshjärna. Ja, men kul. Åh, vilken räddning, Alisson. Let's go. Värd 15k. Åh, nej. Kessie, kom igen. Vi har en vild Messi här. Vi har en vild Messi. Någon, boys. Passa iväg den. Ditt livs sista misstag, mannen. Casey måste carrya mittfältet som in i. Oh, wow, boys. Cancelo. 140k på en mittback. På en högerback. 140k! Hur är det där 81 pace? My ass! Bruh. Jag tog dock boll. Jag satte in foten för att ta boll. Men nej, det är lugnt. Jag vill ändå ta. Nej! Domaren, what the f***! Nu driver vi, nu skojar vi med varandra. Ja, det här är lite banter. Det här är skoj. Det där är inte en foul! Är du seriös nu? Okej, vänta. Om jag bara bryter smalbenet på Messi, vadå? Är det inte en foul heller? Det är en foul utanför plan, men på plan är det helt okej. Game's gone rough, alltså. Ah, på ribban också. Ingenting är fan nu till den. Åh! Så nära att jag var förbi alla där med sån. Vad ska Messi göra, ha? Vad ska Messi göra? Messi kan inte göra någonting. Det är väldigt så hotiskt från min sida mot Messi. Men det är bara för att jag är avundsjuk på att han har råd med att göra Messi. Jag hade gjort Messi om jag hade haft pengarna. Men det är en road to glory. Okej, men någonting kan väl vara en foul, EA? Det var du får som råtta! Oh! Spring, Lemar. Spring! Så snabbt dina små fötter kan röra sig. Ja, till Sonnyboy. Sonnyboy, ner post! Nej, vi skjuter så långsamt. Det är faktiskt förfärligt. Nej, och så är Messi förbi där. Okej, Messi mot Diaz. Vem har mest pace? Messi, såklart. Han skjuter. Vilken tomte. Varför passar du inte? Du spelar en Rat to Glory. Sweatar inte där. Vad håller du på med? Tappat sina rötter. Till Modric. Jag menar, jag sweatar. Jag ser, jag ska vänta på att han flyttar målvakten. Mannen, jag är inte så dum. Jag har bara missat 4 chanser. Okej, den går in också. Aj. Det är lugnt. Vi behöver vinna en match. Vi behöver vinna en match. Så kan jag bara släppa in ett mål i nästa match. Så får vi exakt 20 poäng. För 20 poäng är allting vi behöver. Kom igen nu, motståndaren. Bara snabb rage quit. Och vi går vidare. Vi båda kan leva lyckligare alla våra dagar. Bara ge mig vinsten nu, mannen. Det är jätteenkelt. 33 som är. Han kommer ha 2 ikoner. Eller hur? Han kommer ha ett, ja. Ge mig denna vinsten nu, daddy. Snälla daddy. Daddy. Lämna.
Lämna. Lämna. Åh, det vore perfekt. Vilket kick-off mål. God damn. Ja, bra stilla. Det här är ett mål. Jag ser det direkt. Det här är ett mål. Det här är ett mål. Ooh! Varan leker med döden. Wow. What the f- What? Ingen offside? Vem höll honom onside där? Jag ska kolla på materialet efteråt. Sen den som gjorde det får sparken. Skriva också. När ska jag få mål? Nu. Kan det vara det? Jag kan det vara det. Det är en bicicleta. Så. Till sån igen. Kolla här. Shmorodov. Hitta sån. Shmorodov, vi svettar. Det går alltid in om man svettar. Jag har lärt mig det nu, boys. Jag ska alltid svetta så går den alltid in. Det är så. Alltså, man ska aldrig försöka vara hjälte. Man ska alltid bara svetta. Man ska göra det enkla valet. Aldrig ta några risker i livet. Det har EA lärt mig. Förutom när man öppnar packs. Då kan man ta risker. Sån nu. Chipen av honom. Okej, kan du lämna? Snälla. Tack. Puss på dig, mannen. Nu, jag släpper bara in ett mål i nästa match, så har vi 20 poäng. Och då kan vi äntligen hämta ut kvalpaxen. Jag behöver göra det igen. Men nu har vi det äntligen. Vi avslutar playoffet. Jag orkar inte spela mer nu, boys. Lite kraftspelpaket, guld. Säg som ett guldpaket. Vänta, så är alla dessa bytbara? Eller vad är det? Är det obytbara eller bytbara? Ingen board first. Det spelar ingen roll alls. Wow. Det har inte varit en bra dag för PAX, boys. Sista nu, boys. Kom igen. Lite klasspepaket guld. Jag kollar inte. Kan du snälla bara vara en ikon på skärmen framför mig nu? Boom. Oh! Han är nästan en ikon ändå. Okej, tack EA. Det där make upp det lite. Det där känns lite bättre nu. Let's go. 25 extra K. Men en kommentar jag inte får så ofta, det är att jag borde göra marquee matchups lite oftare. Nyckelmatcher. Jag har i andra videos förespråkat för att göra nyckelmatcher. Vänta, va? Litet guldspelpaket elit. Det är svinbra. Jag brukar säga att dessa är jättevärt det. Men problemet är att det tar så lång tid att göra dem. Vi ska bara testa att göra lite. För vi har inga paket i klubben alls. Vi kan bara testa att göra, åtminstone i detta laget, litet guldspelpaket elit tror jag. Det är svinbra paket. Så där. Sen behöver vi bara en helt random silverspelare. Litet guldspelpaket, okej, det är inte elit, men ändå ett helt okej paket. Jag tror att detta är paketet jag allt får walkats ur. Litet guldspelpaket och det är bytbart. Kom igen nu, låt oss se Lionel Messi, bara för att han har ett perfekt man. Det är walkout. Ronaldo! Det är aldrig Ronaldo. Det är inte Bruno Fernandes i alla fall. Det är Bernardo Silva. Men det var så fint att få Ronaldo. Helt random, mannen. Och Maguire bakom honom också. Hur mycket kostar med Bernardo Silva? Han Disney att jag tror att detta är typ det bästa dribblingstatset i gamet. Okej, för bakom Messi. Han är svinbra och han är bytbar i vår klubb, boys. För en av dessa nyckelmatcherna paketen. Jag vet inte vad elitpaket med blandade spelare betyder. Men vi kommer göra klart hela denna marquee matchups. Så är jag strax tillbaka. Förmodligen kommer det kosta alla våra 35k vi har. Men vad värt det, mannen? Vad så värt det? Så där, och jag tror att jag kan lämna in vem som helst. En Gruber här på högerbacken. Går det nu snälla sätt igår? Okej, nu har jag avslutat hela marquee matchup. Jag gjorde 3 stycken lag. Jag är ganska säker på att detta tog typ en halvtimme. Så denna videon, jag kommer sitta upp hela natten och redigera denna videon. Tumet gärna upp videon om ni uppskattar att jag lägger upp så här ofta, boys. Nu, säljs ju inte elitspelpaket. Kan vi få något bättre än Bernardo Silva? Det är svårt, visst, det borde inte gå. Vi börjar med detta guldpaketet. Det kan inte vara bra, det är bytbart. Det suger, det är jättedåligt. Japp. Bari bam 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 bari bam bam bam. Det här var det sista. Det här var det näst sista paketet för hela marquee matchupen. Elitpaket med blandade spelare. Det här krävde, det var väldigt dyrt att göra detta. Var det värt det? Visst, det ser inte ut som ett så bra paket. Who? Oh, Nunes! Wow! Jag har inte packat honom än. Vilket är varför jag blev så förvånad. Men han kommer förmodligen få en team of the week. Han kostar 1000. Martial, vi får alla anfallare. Och Alvarez, vi får alla B-tech-anfallare i Premier League. Kan vi få
Havertz, jag menar han är Chelseas B-take, anfallare, tekniskt sett, jag vet inte riktigt. Tekniskt sett är han faktiskt det. Chelsea inte redan perfekt. Jag kommer vända mig om, vi kommer ha en Havertz på skärmen och alla är lyckliga och nöjda med denna video nu. Han spelade i Chelsea förut. Oh, mannen, jag saknar Hazard så mycket. Mer än vad jag kan beskriva. Det är faktiskt... Ja, jag saknar honom så jättemycket, mannen. Okej, men det var ändå en Bernardo Silva. Det är lite bättre fodder. Grejen är nu, boys. Jag måste snacka med er. Kommentera vad ni tycker om detta. Vi har jättemycket fodder i klubben. Fodder som vi investerat i. Fodder som är bytbart, som vi kan sälja nu. Jag är säker på att vi kan få typ 200k om vi säljer allting nu. Men problemet är, jag vet inte vad vi behöver inte riktigt pengarna till någonting. Och jag är ganska säker på att det kommer komma ett hero-paket, ett garanterat hero-paket bytbart ikväll, lördag kväll i SPCs, som jag förhoppningsvis kommer göra på detta kontot och lägga in fodder då. Så jag tror inte vi behöver sälja det. Men det sagt också, om det kommer det paketet, bjud jättegärna in mig på SharePlay, så kommer jag göra en massa videor där jag öppnar alla sådana paket imorgon. Nu kommer jag fortsätta att jobba på dessa 500 målen för att förhoppningsvis kunna packa en Havertz ur mina två gratis 100k packs. Men tills nästa video får ni ha det så jättebra i Europa. Jag har varit Squar och hej då.